God morgon internet! En sak idag ska handla om att Elon Musks företag SpaceX nu har fått tillstånd av de amerikanska myndigheterna att skicka upp 7000 satelliter. Målet är eh, Målet är många fler. Målet är 12 000 satelliter så småningom, men det här är ett bra delmål. Och jag ska förklara då vad de här satelliterna ska vara till för. för att Masks vision här, är att vi ska kunna koppla upp de delar av världen som idag inte är uppkopplade. Vi har ju miljarder användare som står utan internetaccess idag. I regel för att det är otillgängliga områden, för dålig befolkningstäthet, det finns ingen ekonomi i det. Och Man kan helt enkelt inte dra fram fiber överallt. Um, och, och då, då har man länge försökt med olika lösningar på det här. Google har ju sitt Project Loon där man har höghöjdsballonger som flyger omkring. Och jag tror vi pratade om det här när man skickade de ballongerna till Puerto Rico för att se till att, att koppla upp telenätverket där när man var utsatta för den här naturkatastrofen. Um, Facebook har, har och har haft initiativ. Ett av dem, det här med drönarna, har som jag förstått i alla fall har man lagt ner här nu det visar sig att man trodde inte att man skulle få bärighet i det. Men ett annat det, det, initiativet som förmodligen har varit på gång längst har handlat om satelliter av olika slag. Och då är det ju traditionellt så här att, att de vanliga satellitlösningarna för det här, då är det satelliter som ligger på 35 000 kilometers höjd. Alltså väldigt högt uppe, stora kommunikationssatelliter. Och det här avståndet till satelliten det gör att, eh, att eh, latensen ökar. Alltså det, det tar lång tid att skicka datapaketen upp till satelliten och tillbaka ner till jorden igen. Vilket har gjort att de här till lämpningarna, de har varit helt odugliga egentligen för realtidsdata. Det har varit väldigt låg bandbredd. Men Elon är ju inte som alla andra, va? så att istället för då att skicka upp stora satelliter högt upp och, och dyra och få satelliter så har han gått lite grann den här CubeSat-vägen som vi också har pratat om tidigare. Med små, små satelliter, men en jäkla mängd istället. Och så ligger de då på mycket kortare avstånd, alltså mycket lägre höjd. De ligger på bara 550 till 1100 km höjd. Det är ju alltså jättestor skillnad. Och det här betyder då att, att transportsträckan för signalerna blir så kort så att vi kommer ner på mer normala eh, eh, latenstider istället. Man pratar om att man går från 600 millisekunder med de traditionella satelliterna ner till det som är mer normalt för, för oss här hemma. Men det som är extra häftigt också med detta, det är att man då bygger ihop de här satelliterna i ett mesh-nätverk. De hämtar liksom inte bara internetaccess nerifrån jorden och levererar inte bara internetaccess från satellit rakt ner till jorden, utan de är också ihopkopplade i ett nätverk mellan sig själv. Och det här nätverket, då använder man, tänker man sig, laser och man har gjort simuleringar på det här nu som ger helt fantastiska resultat. För att en sån här oväntad effekt, nej den är naturligtvis inte oväntad, men för mig otippad effekt, det är att ehm, Ljusets hastighet för laser i vakuum är alltså 47 högre än vad hastigheten är i traditionella fiberkablar i, i glasfiber. Och det här kan alltså betyda att med det här satellitnätverket så kan vi få en, en kortare överföringstid, en lägre latens, när vi tar stora hopp som till exempel över Atlanten eller över Stilla havet. Och Det är ju helt magiskt. Alltså, det som tidigare har varit satelliternas nackdel, att det har varit, att, att det har varit eh, hög latens, det blir helt plötsligt en för Del då och det här öppnar ju upp för helt nya möjligheter för det här nätverket där det kanske inte bara då handlar längre om rurala områden och, och låg befolkningstäthet utan där det här blir en del i den bärande infrastrukturen. Och rent tekniskt då så handlar det naturligtvis om att satelliterna åker runt där uppe och har sitt lilla mesh-nätverk. Och sen så har man de mottagarstationer nere på marken som distribuerar det vidare. Så det är inte så att du ska springa omkring med en stor satellitantenn liksom på, på din dator. Utan det, det, det är ett fortfarande ett distribuerat nät som drar ner det här till marken. Och det är väl där någonstans affärsmodellen finns också. Då, att aktörer på marken ska välja och ansluta till, till satelliterna. Precis som många aktörer idag liksom ansluter till kopplingspunkter för Atlantkablar Stilla havet kablar och långa fiberlängder. Alltså, de, de flesta operatörer idag har ju inte en egen infrastruktur utan de köper in sig på någon annans infrastruktur. Och det Elon gör nu det är att han lyfter upp den här infrastrukturen i luften, vilket betyder att vi kan få in flera miljarder nya användare och att vår egen trafik över Atlanten kan gå snabbare. Sen gjorde jag så här, ibland så är en sak idag väldigt snabb och, och aktuell och så här, Och i detta fallet så har jag grunnat på det här ganska länge. Jag lyft in det på en lista med en massa smartskallar, ni vet sådana riktiga internetskägg och så. Är det här verkligen riktigt? Kommer det här att funka? Och de säger att tekniskt så kommer det att funka. Förmodligen så finns det begränsningar i hur mycket bandbredd, alltså hur, hur mycket data man kommer kunna flytta i mängd över det här nätverket. Men de säger också att det här är bara en, en tidig första version av den här ambitionen. Så att det känns som det här kommer att funka. Jag och internetskäggen vågar voucha för att, att Elon förmodligen är någonting på spåren här. Och som sagt, dagens nyhet då är det är att man nu kommer att skicka upp uppemot 7000 satelliter här i den, i den första batchen. 1200 den närmaste månaden tror jag. Det är jättehäftigt detta. Så det lär vi återkomma till. Fundera på vad det skulle betyda för dig om hela världen plötsligt är uppkopplad. Får du en större marknad kanske? Kommer du kunna Ja ni vet, be honest and do good shit. Det kanske vi får större möjligheter att göra nu. Hörni, det här var en sak idag. Tack för att ni har hängt med den här veckan. Vi ses på måndag igen, samma tid, samma kanal. Ha en bra helg!